Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en genomgång av uppgift 5 på kursen. Och nu ska vi göra ett material som ser ut lite grann som en Mozart-kula. Markera den fjortonde sfären och skapa ett nytt material som du kallar för ”Gold”. Och ge det här materialet en gul base color. och ställ metallic till 1. Nu lägger vi till en bumpnod och en noise texture. Börjar med bump Noden. Bump. Och sen en noise. Och bump Noden har en normal output som vi drar till principal bsdf nodens normal input. Och nois-texturen har en faktor-output och den får styra height för bumpen. Och nu ändrar vi i nois-noden så vi får en skala på 10 och detalj på 3 och distorsion på 0.2. Ja, så här blev det materialet. Vi ses i nästa video.